Ja, första maj-demonstranter, mötesdeltagare. Det är härligt att få första maj-tala i Ystad. Igen. Och jag har gjort det här är tredje gången jag gör det faktiskt. Och det är sjätte gången jag demonstrerar i Ystad, tror jag. Det kan vara lite, det kan till och med vara någon gång mer. Men det är härligt att vara här, inte bara därför att det är en fantastisk vårdag, utan också därför att det var här i Ystad som mitt politiska engagemang tog riktig fart. När jag började på Högre allmänna läroverket, Österportskolan, 1966 måste det ha varit. Det kan ha varit 65. 65 var det. Och min bror Göte, han körde upp mig till SSU-lokalen på Sladdergatan och sa, här går du in. Och där gick jag in. Och sen demonstrerade jag första gången här 1966, första maj. Och jag bar en skylt på vilken det stod, bomber skapar ingen demokrati. Och det blev en fin bild i Ystad Allehanda. Sen kan de plocka fram på redaktionen om de vill. Plakatet var naturligtvis riktat till USA. Därför att just då pågick det en ohygglig upptrappning av Vietnamkriget. Som säkert många av er minns. Och genom åren har vi demonstrerat just första maj mot den typen av ohyggligheter. Mot apartheid i Sydafrika, mot militärjuntan i Chile, mot diktaturerna i Portugal och Spanien och mot imperialism och förtryck jorden runt för demokrati och rättvisa. Jag vågar påstå att Olof Palme och hans internationella engagemang var en förebild för oss unga SSU-are på den tiden jag var det. Hans och socialdemokratins visioner känner nämligen inga gränser. Idealen om alla människors lika värde, mänskliga rättigheter, demokratins företräde och små länders rätt till självbestämmande gäller inte bara Sverige och dess närmaste grannar. De omfattar hela världen. Och det är idéer som sannoliken behövs också 2014. I Irak, i Syrien, i Ukraina. I en värld där människor dagligen mördas, plågas och tvingas fly. Det är idéer som måste lyftas fram igen, ännu mer tycker jag om vad som sker. Vi behöver det. Och vi behöver ett starkt FN, ett på nytt fött FN som på allvar orkar värna demokrati och mänskliga rättigheter. Världen behöver mer solidaritet. Olof Palme sa så här 1965. En människas hudfärg, ras, språk och födelseort har ingenting med mänskliga kvaliteter att göra. Att gradera människor med sådan måttstock står i bjärt kontrast till principen om människors lika värde. Och jag säger att idéer som trivs i skumraskor och som handlar om att sortera människor efter just ras, hudfärg, religion eller härkomst hör överhuvudtaget inte hemma i ett modernt samhälle. Sverige är ingen ö i världen. Sverige är en del av världen. Mötesdeltagare, vi har redan hört att 2014 kallas för ett supervalår. Jag vet inte riktigt vad det är, men det är många viktiga val i alla fall. Och det första valet det är till EU-parlamentet, Europaparlamentet. Låt mig då börja med att säga vad det valet inte är. Det är inte ett val om huruvida man tycker om eller inte tycker om EU. Det är inte ett val där man ska säga ja eller nej till EU. Det är ett val där man ska bestämma vilka som ska sitta i Europaparlamentet och bestämma. Det är viktigt att komma ihåg. Och jag kan inte för mitt liv begripa att det skulle vara mindre viktigt, för de har en hel del att bestämma om numera, att det skulle vara mindre viktigt att skicka socialdemokrater till Europaparlamentet än det är att skicka socialdemokrater till Sveriges riksdag, till regionfullmäktige eller fullmäktige i Ystad. Det är precis lika viktigt. Gå och rösta. Och se till att andra går och röstar. Europa är i djup kris. Vi har redan tangerat det. Kent var inne på ungdomsarbetslösheten.
Och det är ingen överdrift att påstå att massarbetslösheten håller den europeiska kontinenten i ett järngrepp. Det är en social katastrof som pågår i många länder, som vi inte kan föreställa oss, tror jag. I Grekland, till exempel. Men det är bara ett exempel. Och när det gäller just ungdomsarbetslösheten, som Kent var inne på, det är naturligtvis så att det är en tickande bomb att ha generationer som förlorar hopp. Det är livsfarligt för samhället. Och det är också det naturligtvis som är förklaringen till allsköns otrevliga politiska stämningar griper omkring sig i Europa. Det är massarbetslöshet. Det är det sociala eländet. Och det är det som socialdemokratin måste bekämpa. För ingen annan kommer att göra det. Och det är därför vi måste skicka socialdemokrater till Europaparlamentet. Man kan inte, vänner, man kan inte ta sig ur den krisen genom att först tillåta bankerna göra jättestora vinster och sen socialisera bankernas förluster och låta skattebetalarna för dem och samtidigt göra stora nedskärningar inom skola och hälsovård och sänka löner för människorna. För det är det som pågår i Europa och har pågått en tid i Europa. Man kan inte ta sig ur krisen genom att svälta sig ur den. Man måste arbeta sig ur den. Man måste investera sig ur den. Det är sanning i Ystad. Det är sanning i Sverige. Det är sanning i Bryssel, eller borde vara det. Det är så man måste göra. Och valet till Europaparlamentet, precis som valet till hösten i Ystad till fullmäktige eller i riksdagen, handlar också om jobben. Det är samma frågor här som där. Det är jämlikheten och det är jobben. Det handlar om att få ordning på bankerna. Och det handlar om, inte minst i Europa, om att tillsammans möta miljöutmaningarna. Sverige är ingen ö i världen. Sverige är ingen ö i Europa. Vi är en del av Europa. Och det som händer på den europeiska kontinenten, de beslut som fattas där, antingen vi deltar i dem eller inte, kommer att påverka oss och påverka våra liv. Därför ska vi skicka socialdemokrater till Europaparlamentet. Jag hade... Alltså, i Sverige, vi hörde Mike Enoksson prata om detta på ett förtjänstfullt sätt tidigare på Stortorget. Vi har ingen arbetslinje. I Sverige har vi ingen arbetslinje. Den har ersatts med den idén att om de arbetslösa bara allt ivrigare söker de jobb som inte finns, så löser det sig. Och så försöker man trycka ner lönerna för de som redan har för låga löner. Det är sysselsättningspolitik. Arbetslinjen är nedlagd. Och jag hade egentligen inte tänkt säga någonting om Jan Björklund i det här talet eftersom det är så sorgligt. Men jag skulle vilja säga så här att misslyckandet i Jan Björklunds gymnasieskola, det sammanfattar på något sätt hela den här berättelsen om borgerlighet. Därför att idén där, den är den att vissa elever behöver egentligen inte lära sig så mycket. Det räcker om de sänker sina lönekrav så kanske det finns några jobb att få. Det är tanken. Riktig aktiv arbetsmarknadspolitik har ersatts med det tänkandet och med fas 3. Det är bedrövligt. Och som om nu inte det här vore nog så har vi också fått en situation, och det är massarbetslöshetens fel i grunden, där stora delar av arbetsmarknaden håller på att förvandlas till laglöst land med svartjobb och skattefusk och en helt oacceptabel låglönekonkurrens. Vi ser det i byggbranschen, vi ser det i restaurangnäringen, vi ser det i rot- och rutbranschen som skulle göra svarta jobb vita, eller hur? Vi ser hur papperslösa och fattiga människor från andra EU-länder utnyttjas av det grövsta. Och på våra vägar dundrar långtradare fram. Allt för många körs av chaufförer som har några tusenlappar i månaden och lever under fullständigt orimliga villkor. Som bor i hytten och lagar mat på spritkök på asfalt. Det är Sverige 2014. Det är naturligtvis fullständigt oacceptabelt.
i Sverige, och detta är viktigt just i Europavalet, och detta är viktigt också sen när vi får makten i Sverige. I Sverige ska svenska kollektivavtal gälla alla. Vi måste få ordning på arbetsmarknaden. Huvudentreprenören måste ta ansvar för löner och arbetsmiljö längst ut i upphandlingskedjan. Skattemyndigheten måste få bättre möjligheter att utöva kontroll på arbetsplatserna och hos arbetsgivarna. Fackets roll måste stärkas. Vi kan göra en hel del själva i Sverige, därför att regeringen nu vill inte göra någonting åt det. Men vi kan göra en hel del utan att fråga eller göra något i Europa. Men vi behöver också göra insatser i Bryssel, nämligen få till stånd det som kallas för ett socialt protokoll. Som gör det möjligt, som inte längre gör det möjligt, ska jag säga, för domstolen att hålla på att överpröva svenska avtal och förhindra att man tar strid för svenska kollektivavtal. Vi socialdemokrater har bestämt. Sverige ska på nytt, vill jag säga, bli det land i Europa där arbetslösheten är lägst. Vi har hört en del av åtgärderna refereras innan när det gäller ungdom. Den socialdemokratiska arbetslinjen är och måste vara full sysselsättning. Vi vill genomföra breda investeringsprogram för att förbättra välfärden, för att bygga en långsiktigt uthållig ekonomi. Det som på Göran Perssons tid kommer att heta det gröna folkhemmet. Vi vill investera i utbildning, i högskolan och i komvux, i den vanliga skolan, i yrkesinriktade arbetsmarknadsutbildningar och lärlingsutbildningar. Och vi vill se ett brett program för bostadsbyggande och renovering av bostäder. Sverige måste arbeta sig ur krisen. Europa måste arbeta sig ur krisen. Vi socialdemokrater, vi vill inte ha ett Sverige där skatterna sänks men sjukvården går på knäna. Vi vill sätta stopp för nedskärningarna i sjukvården. Här i Skåne vill vi anställa ytterligare 2000 i vården under mandatperioden. Öppna fler vårdplatser och öka tillgängligheten. Den socialdemokratiska arbetslinjen, det är den enda som finns, ska jag säga. Alltså det borgar de, det är ingen arbetslinje. Det är precis som det sades innan, det är en lönesänkningslinje. Vi har en arbetslinje. Och den arbetslinjen förutsätter också att vi har en bra a-kassa och en sjukförsäkring som ger ett gott skydd. Om man drabbas av sjukdom eller om man drabbas av arbetslöshet så ska man inte behöva gå från hus och hem. Det är den socialdemokratiska hållningen. Det finns de som kallar detta för bidrag. Men det är ungefär lika dumt som om någon har en brandförsäkring och så brinner huset ner och så säger jag till den personen eller den familjen, ja men ska du nu ha bidrag för att bygga upp hus? Försäkringar är inga bidrag. Försäkringar är sånt man har avstått ifrån i löneförhandlingar för att just kunna skydda sig mot framtida olyckor. Och de försäkringarna ska vara bra och det är en del av arbetslivet.